Leonie och välkommen till en ny jävla vlogg. Den började med kaffe, men alltså idag, jag vaknade upp med sån jävla ångest. Alltså, jag har redan gråtit, jag har jätteångest idag. Och det är bara så här, alltså det är så mycket som händer i mitt liv just nu som jag inte kan påverka, men som ändå når mig. Och det gör mig så arg. Jag vet inte varför jag satte på kameran nu egentligen. Men jag kände bara att, som vi alltid pratar om, att så här, vi gör det här tillsammans. Och vi är ett fucking team. Vi som kollar, eller ni som kollar, och jag är ett team i allt. Och det är viktigt att bara visa alla sidor, tror jag också. Men ni vet en sån här ångest som bara kryper i kroppen. Och det är hemskt. Alltså det går liksom inte att göra någonting liksom. Och så här, det som triggar igång den här ångesten är egentligen en skitsak. Alltså en skit fucking sak. Men en jävla brudjävel som går och säger grejer om mig som verkligen inte stämmer liksom. Och egentligen skiter jag i, för jag vet vem jag är och jag går jävligt rakryggad, för att jag säger allt vad jag tycker, jag säger allt vad jag tänker och jag står för den jag är och jag är stolt över den jag är. Men ändå, även om det här är bullshit, så nådde det mig. Och gjorde mig jävligt ledsen liksom. Alltså det är bara ren av bullshit drama som inte ska kunna nå mig och som inte ska kunna påverka mig på det här sättet. Men jag tror att det är mycket annat som påverkar mitt psyke just nu som händer, som är allvarliga grejer som händer i mitt liv. Och då kommer en sån här grej och triggar igång det liksom. Triggar igång en ångest typ. Som bara gör mig jävligt lack helt enkelt. Jävligt lack liksom. Och ledsen framförallt. Alltså jävligt ledsen faktiskt. Återigen, jag vet inte varför jag sätter på kameran nu när jag är typ skör. Men jag kände också att jag har bestämt för att vlogga idag. Och har jag bestämt för att vlogga, då ska jag vlogga. Och då är det hela jag som visas som vanligt liksom. Men det är okej att ha en sån här dag. Och jag måste bara vända den här dagen nu. Och det kommer jag göra, för vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag åka och träffa två följare, för vi ska göra den här Vem bor här? Så jag ska möta upp Eli nu, min filmare, som hjälper mig med filmning och klippning till de här vloggarna. Så vi ska åka och göra det, och det kommer vända min dag, jag vet det. För ni är fantastiska. Alltså jag kan bara säga det med handen på hjärtat, att så här, ni betyder så fucking mycket för mig. Och jag vill att ni ska veta det, och jag är så jävla medveten om att jag finns inte utan er. Och jag är så otroligt tacksam för allt ni gör för mig, allt ni har gjort för mig och att ni alltid finns där för mig. Och det är aldrig något som jag skulle ta för givet liksom. Utan jag ser er, jag hör er och det minsta jag kan göra är att finnas här för er liksom. Och till exempel den här vloggen för två gånger sedan när jag satte era pojkvänner på plats. Så var det så många av er som skrev till mig och bara, åh det känns så fint, du är den här stora systern jag aldrig fick. Och man bara, det är exakt den här känslan jag vill ha. Jag vill ha att vi är ett team, vi är i det här tillsammans. Alltså jag är med er, we are in this together, förstår ni? Det är den, och även liksom nu när jag mår dåligt så vet jag att ni finns med mig. Och ni stöttar mig som fan ingen annan. Alltså ni skriver så fina grejer, ni stöttar mig, ni peppar mig, ni ger mig så mycket kärlek. Och nej, ärligt talat, jag är bara så extremt jävla tacksam för det. Och det betyder jättemycket. Och hinner jag inte svara på alla DM, jag försöker verkligen sitta varje dag och svara på så många DM som möjligt. Men hinner jag inte det, så är det inte för att jag dissar er, utan det är för att jag hinner inte. Men jag försöker och jag ska bli bättre. Nu vet ni vad, vi vänder den här dagen. Alltså bara för nu att jag pratade med er så här gör att jag redan mår lite bättre. Och det gör också att jag fick lite perspektiv på att bara så här, fan det är inte värt det. Det här är inte värt att må dåligt över. Men återigen, det är inte den grejen som får mig att ha ångest idag. Utan den här ångesten kryper i mig. Och jag vill bara ut, jag vill ut. Alltså förstår ni, när man får så mycket ångest att man känner så här, vad ska jag göra? Och det är nog också en grej när man inte bor själv. Att man så här, jag är ständigt med någon så jag får inte utlopp för allt som jag kanske behöver. Jag älskar min egen tid. Jag har inte haft egen tid sedan jag kom hem från den här resan liksom. Och jag är annars en sån som behöver egen tid typ varannan dag. Så att jag tror att det är mycket bara, det är mycket känslor. Det är jobbigt också att mitt liv är nedpackat i påsar, i lådor. Fan, överallt, jag har lite av Sninne, jag har lite av Skinsa, jag har Alice, jag har det i förrådet. Jag har ingen koll på mitt liv och det stressar mig också, för jag har ett extremt kontrollbehov när det kommer till mina saker, mitt liv. Och även att jag är en rörig person så har jag verkligen stenkoll på vart jag har mina saker.
Men nu har jag noll koll. Så, och det stressar också mitt psyke. Det får mig att så här, komma ur balans liksom. Men sen vet jag att folk har det så jävla mycket värre än mig. Alltså jag har ändå köpt lägenhet. Jag har gjort allt det, så det är ett lyxproblem. Men man kan ändå må dåligt över det liksom. Skitsamma, vi ska vända den här fucking dagen. Vi åker och träffar två fantastiska följare. Och jag är alltid peppad på de här videoserna. Alltså det här är mina favoritvideos när jag får träffa er. För jag får äntligen ett ansikte på vilka ni är som följer mig. Och hur fucking otroliga ni är. Alltså ni är så fucking roliga också. Så det kommer vända min dag till 100%. Och sen tänkte jag också, vi åker och tvättar bilen. För det får mig också att både komma och ha kul. Så vet ni vad, nu vänder vi den här dagen. Ångesten ska inte få ta över. Men det är fortfarande viktigt att inse att alla dagar är inte en dans på fucking rosor. Utan vissa dagar ser ut så här, och det är ju helt fucking okej. Innan vi beger oss mot följarna och innan vi tvättar bilen och hela den grejen, så tänkte jag bara visa vad det var jag faktiskt drack i morse. För det är en sån sjuk grej och jag är helt förälskad i det här. Så det gör vi, och under tiden beger jag mig mot följarna och spelar in de här två videorna som kommer komma upp enskilt sen. Men så vi ses snart. Okej hörni, den här delen är faktiskt i betalt samarbete tillsammans med AirUp. Och AirUp, alltså det här är en sån sjuk grej. Nej men alltså lyssna nu. Jag försöker ju dricka mer vatten, för att vatten mår vi alla bra av. Och även min hy blir flawless, den blir återfuktad och hela min kropp blir återfuktad, om man nu kan säga så. Hur som helst, att dricka vanligt vatten är för mig ganska tråkigt. Men vi kan inte heller bara dricka Coca-Cola och sånt varje dag. Och det som är så bra med AirUp är ju att det är vanligt kranvatten, som ni såg. Jag tar det direkt från kranen, men jag sätter på de här poddarna. Och det är olika smaker via dofter. Det är inget socker i, det är inga tillsatser, det är inget sötningsmedel. Det är bara dofter som ger smak på ditt, alltså kranvatten helt enkelt. Nej men alltså det här är sån jäkla framtidstänk, så att jag blir mållös. Med min kod KLARA10 får ni nu 10% rabatt på AirUps 2 startkit. Och den här koden gäller nu till den 3 juni. Så testa ni också, och jag kan säga så här, jag dör för det här. Alltså jag tycker det är så jäkla nice. Ni såg ju jag drack i morse. Och det finns ju som sagt så många olika smaker, så ni kommer inte tröttna. Jag kan verkligen säga det. Det man gör är ju som ni såg, fyller med vatten, tar på den här och sen sätta på den doften ni väljer i poddarna. Ni trycker ner allting, sätter på locket om ni ska gå iväg. Men det som händer är då att den här podden åker ner. Så ni kan ha den här som en vanlig vattenflaska och dricka vanligt kranvatten utan smak. Men ni lyfter lite på podden för att få smaken att aktiveras. Och då kommer det alltså smaka den doften som är påsatt. Alltså. Nej men alltså det här är så sjukt. Det här är så sjukt. Och självklart kan ni även göra det tillsammans med kolsyrat vatten. Så vill ni till exempel ha kolasmak med kolsyrat vatten. Men ni hör ju. Ni kan få allt med AirUp. Och kolla, sommaren är här. Och jag kan liksom få allt från flädersmak, apelsin, jordgubb, lime. Nej men alltså, och bara den här, hallon lime. Alltså ni hör ju. Nej men alltså det här är otroligt. Otroligt hörni. Skål hörni. Glöm nu inte att använda min kod KLARA10 om ni också vill ha 10% rabatt på AirUps 2 startkit. Och jag säger bara så här, ni kommer inte ångra er. Det finns inget fräschare än vanligt kranvatten, men också lite smak. Alltså snälla, vi är hemma hörni. Skål. Skål. Okej, nu är jag hemma hos den första fantastiska följaren. Och jag kan säga så här, det kommer ju en video om det här, så jag kan inte avslöja någonting, vem det är, vart jag är. Men jag måste bara säga, vet ni vad jag hittar? Jag hittar den här fantastiska, charmiga saken. Bara en sån sak. Där försvann min ångest. Det kan jag säga till er. Så vi ses snart igen när jag är klar med de här grejerna. Ja, hörru, jag går härifrån nu, men det var väldigt kul att träffa dig. Tack snälla för att du var här. Du, den här videon kommer ni snart få se. Och ta det lugnt med alla dildos och allting. Den där stora, grova kuken. Hejdå. Hejdå. Så, då var jag klar hos de här två följarna som vi hälsade på idag, vilket var jävligt roligt. Alltså jag älskar att träffa er. Men någonting jag också älskar, det är att komma och att få
Bettan ren. Så nu tänker jag att vi åker och tvättar bilen och kör in i en sån här biltvätt och får lite orgasmer och sånt på köpet. Det är det man ändå får på köpet, det är ändå en billig orgasm. Så jag tänker att vi gör det vart vi nu kör in. Om jag inte kör på de här männen som går över övergångsstället här. Ja, vi har väl ändå nog av män så vi kan väl köra på dem också. Men först börjar vi med biltvätt. När du är på bensinmacken kan man passa på att tanka, för det är någonting jag aldrig gör. För jag hatar att tanka. Så jag åker alltid tills min tank är röd och varning för stopp. Ja, ge mig kortet då. Så, se så. Men, va? Nej. Se så. Hallå. Men börja tanka, så. Nu räcker det. Nej men alltså nu får det vara bra. Alltså nu räcker det. Vad själva fan vad dyrt det här var. 1255 kronor. 12 000. Nej, 1255 kronor. Nej, 1225 kronor och 50 öre. Det är ju fan helt jävla sjukt. Det verkar vara jävligt bokat med tvätt. Nu körde det precis ut en bil från tvätten och jag känner bara så här, jag ska in. Jag säger, det var ett hotell och själva fan om någon hinner före mig till tvätten. För jag, som sagt, jag ska in och det är nu. Den där bilen, jag kommer tappa det om han hinner före mig. Då jävlar kan jag säga. Nu ska jag bara skriva in en liten kod här. 413 775. Enter. Kod kontrolleras. Ultimat säsong startas. Men alltså snälla, nu är det så mycket trafik här. Flytta på er, jag ska in. Så, nu jävlar han blir före ni. Jajamensan, nu åker vi in här. Ja, vi är tillbaka. Oh my fucking god. Jag har bara en sak att säga och nu börjar showen. Alltså nu fucking börjar showen. Så oh my god. Där kom han. Där. Jag ser att du kom jävligt mycket. Och jävlar nu kommer de igen. Oh my god. Oh my god. They see me rolling, they're hating. Na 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 na. They see me rolling, they're hating. Na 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 na. Oh my god! Oh shit, han kommer nu, han kommer! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Hjälp, hjälp, hjälp. Ja, la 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 la. Oh my god, nu är han på mig, han är på mig nu. Oh my god, han är på mig, oh my god. Alltså du fucking backar. Backa sa jag till dig, alltså backa. Jag sa backa. Backa. Hjälp, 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 hjälp. Alltså jag har bara en sak att säga, om ni har några barn som inte vet vad de ska göra på helgerna och de är uttråkade eller whatever. Alltså boka hela familjen, köp popcorn, köp chips, skit i bio, alltså kasta bio långt bort. Sätt er hit, åk och ta en biltvätt och poppa popcorn och bara, alltså barnen kommer sitta tysta för att man sitter så här. Jag lovar det, alltså det här är den bästa showen och det är verkligen front fucking row. Det är det som är så jävla nice. Du sitter front fucking row och ser allting hända framför dina ögon. Alltså fuck ångest, fuck bullshit människor, fuck allt det där andra, det är det här som räknas. Nu kommer de igen, alltså nu kommer de igen, oh my god, han kommer nu, han kommer. Tack då, tack på återseende, tack.
alltså, hon är så snygg, hon är så snygg. Alltså kolla på henne, kolla på henne. Alltså nu är hon så sexig så jag förstår att alla män här på gatan vill ha henne. Alla vill ha henne på den här gatan kan jag säga. Jag ser vad du har, tjejen. Jag ser vad du har. Herregud, jag är så nöjd. Varje gång jag gör en tvätt så blir jag jättenöjd. Och då blir jag så stolt över henne, för hon är så fucking sexy. Sen måste jag också säga, jag och Alice kollade på film igår. Och då kollade vi på den här King Richard. Och det är den här filmen med Will Smith. Alltså jag kan bara säga att den här filmen är så fantastisk. Alltså jag tycker att den är otrolig. Och det är en film som gav mig gåshud. Alltså genom hela filmen. Alltså jag satt med gåshud, tårar i ögonen. Och sen satt jag och hulkgrät. För den är helt otrolig och så jävla gripande. Och jag kan verkligen säga det, att det är en film i alla fall som är jätteviktig att se. Och jag tycker att den var, som jag precis sa, gripande, otrolig på så många, många nivåer och på så många sätt. Så jag säger bara, se den, för den är 10 poäng. Och det var länge sedan jag såg en film där jag verkligen kände så här: wow, vilken film. Alltså jag förstår att den vann priser, för att den är, alltså den är otroligt, precis som jag sagt nu. Så nu är vi hemma. Jag vill bara säga det, att jag fick i alla fall en fråga på tal om den här filmen häromdagen. Om så här: Klara, vad blir du imponerad av? Och det är flera grejer som man kan vara så här: det där imponerar på mig, eller det här. Men jag insåg verkligen det igår när jag såg den här filmen, att så här, något som verkligen imponerar på mig är människor som lyckas i livet. Och det kan vara med vad som helst. Det kan vara små grejer till stora grejer, men som fucking tar sig från noll, from the bottom och uppåt. Det är så många som har privilegium, säger man så, privilegium, och så mycket bättre förutsättningar för att kunna lyckas. Men lyckas du trots att du inte har pengar eller trygghet eller kärlek eller stöttning, alltså allt det här, lyckas du trots det på grund av att du har sånt fucking jävla driv och en sån målmedvetenhet att du vill någonstans med ditt liv. Alltså det är så fucking imponerande och det är så jävla coolt. Alltså nej, alltså det imponerar på mig som fan. Människor som har sånt fucking driv trots att du kommer från noll förutsättningar och försprång här i livet, så lyckas du ändå för att du är så fucking grym. Alltså det imponerar på mig så in i helvete. Alltså det gör verkligen det. Mm. Det måste jag verkligen säga. Den här ångesten kommer ju smygande idag. Det är ju en liten sån dag idag. Det är lite fram och tillbaka. När man börjar tänka på det så blir man lite så här igen. Ni vet så. Men det är verkligen en grej med mig också. Jag är noll konflikträdd. Absolut noll. Och allt jag säger står jag för. Och allt jag tycker står jag för. Allt jag tänker står jag för. Så det finns ingenting som jag skulle vara nojig för att någon konfronterar mig. För jag är så här, jag står för allting. Jag säger ofta det högt om det är något jag tycker. Och jag snackar aldrig i princip dåligt om någon bakom någons rygg, utan jag säger ofta till den. Jag har inga problem med att ta det med personen. Alltså om det är något som berör mitt liv, annars skiter jag fullständigt i det. Det är liksom, jag är nog lite för gammal för skitsnack. Det är lite det, att det är så här, vem fucking bryr sig? Jag hade aldrig orkat bry mig om många människor, om vad de, vem de dejtar, eller vad de gör, eller vad de har sagt om den, eller what the fuck är det här? Så när det här nådde mig nu var mer bara så här, vet du vad, ut från mitt fucking liv. Och jag vet att jag är the bigger person om jag bara lämnar det. Men jag är också så här: nej, nej, nej. Gå inte runt och snacka om mig och tro inte att jag ska ifrågasätta. Varför känner du att du har rätten att gå och hitta på saker om mig som inte stämmer? Nej, det där köper jag inte. Men, vi släpper det för en stund. För nu ska vi ha bra vibe. Och jag tänkte att det är ändå soligt ute, så jag funderar nästan på att ta en liten promenad. Och sen ska jag ta en dusch, lägga inpackning i håret. Och bara försöka som sagt vända den här dagen. Den har redan försökt vända ganska bra. Biltvätten, dildos, följare. Så att jag är på god väg. Jag är på riktigt god väg. Och herregud, Alice fick precis det sjukaste DM. Vänta, hon skickade ett DM till mig. Och det enda jag svarar, jag fattar ingenting. Nej, jag fattar ingenting. Alltså jag får såna här tjejer som skriver till mig om så konstiga saker. Jag måste bara få berätta lite kort. Du kan berätta det. Okay. Hon får ett DM av en brud. Det är ett fejkkonto som egentligen påstår sig haft en relation med Jirel. Samtidigt som Jirel hade en relation med Alice. Och det var liksom så här: ja, du vet ju säkert vem jag är. Inom parentes S. Man bara, ja, säg ditt namn, för att uppenbarligen vet jag inte vem du är. För då hade vi kanske haft kontakt om vi hade haft samma pojkvän samtidigt, eller? Värt att tillägga är att det är många. Vad sa du nu? Alltså såhär, det är många låtsaskonton som skriver bara jättesjuka saker och konstiga saker. Ja, jag känner bara hur den här dagen börjar liksom. Alltså den här dagen blir bara liksom värre och värre och värre. Så jag vet inte vart jag ska börja, så jag skratta eller gråta. Alltså vem skriver det? Om du har något vettigt att säga på riktigt nu, skriv från ett riktigt jävla konto, presentera dig och utgå inte från att man vet vem du är. För det är så här,
Nej, uppenbarligen vet jag inte vem min pojkvän var tillsammans med samtidigt. För då hade det inte varit min pojkvän, eller? Simple as that. Folk trollar bara. Mm, sant. Jag tänkte ta en liten dusch. Mm-hmm. En liten spa treatment där inne. För ingen promenad. Vill du gå promenad? Jag kanske går och springa. Ja, springa. Men om du går och springer, då kan jag tänka mig att gå samtidigt. För då tar vi oss ut samtidigt. För det är just där när man väl har kommit hem. Att man bara, nu orkar jag inte ta mig ut igen. Kommer du gå och springa? Jag måste smälta det här först. Smälta DM-et eller smälta maten? Maten. Jag fattar. Inte DM-et. DM-et är smält. DM-et, ja, det är verkligen smält. Ja, vi får se vad vi gör helt enkelt. Men äntligen ut på en promenad. För jag vet att jag kommer må så mycket bättre av att gå på en härlig promenad. För det är också så jävla härligt väder ute. Blå himmel. Och det känns verkligen som vår. Men helt ärligt nu, vart tog sommaren vägen? Alltså det är ändå slutet av maj. Och jag går här med min vinterjacka. Det känns inte så nice att det snart är juni och jag går med vinterjacka. Jag vet inte vad hände. Men nu ska jag sätta på min underbara lista som jag är så här, mår bra låtar av. Och bara gå och försöka känna in nuet. Gå och kolla upp i byggnader och göra som jag brukar. Liksom, vem bor här? Hur är den personen? Hur mår den? Och så vidare. Och så vidare. Jag funderar nu på att gå och hälsa på Ninni och Rickard. Alltså Ninni som jag var med i New York. Och Rickard, hennes kille. De bor ju på Östermalm, men jag tänker om jag bara ska ta en promenad dit, säga hej till dem. För Ninni är en sån person för mig som alltid får mig lugn. Alltså det finns, det är bara good vibes. Alltså det är det ju. Jag har ju fem absolut nära vänner som jag dör för, de dör för mig. Och det är bara good vibe. Och alla de fem får mig att alltid bara så här känna mig hemma. Men jag pratade precis med Ninni så jag bara, fan, jag kanske bara ska gå förbi dem och säga hej. Och sen gå tillbaka till Lallis, duscha, inpackning, spa lite och sen laga mat. Det är typ det. Och sen är den här jävla dagen klar. Och bilen, den skiner. Och det är det viktigaste. Men det är så jävla viktigt att komma ihåg att så här, det är okej att ha såna här dagar. Alla har såna här dagar då och då. Och det viktigaste är bara att komma ihåg hur man vänder dem. Och alla har sina olika sätt. Men jag tror att det är viktigt att bara hitta sitt sätt. Så att man inte liksom gräver ner sig totalt. För då har man wastat en dag. Och wasta gör inte vi. Vi wastar inte tid. Och vi wastar inga känslor. Exakt så. Hundstjärten gjorde mig fnittrig. Alltså den var så rund och gosig och mysig och ulvig och pälsig. Så jag ville bara liksom så här. Så nu är jag hemma från Ninni och Rickard. Alltså vi hade det så mysigt, jag mår så bra. Det var som att ångesten bara rann över mig. Herregud, det där, jag har inte tid. Alltså jag har inte tid va. Så nu ska jag upp till Alice, vi ska laga mat och bara ha myskväll. Så, nej men alltså herregud, nej men ångest, vad är det? Jag ser inte, jag hör inte, jag känner inte det. Jag vet inte vad det är. Exakt så känner jag just nu. Herregud. Nu ska jag upp, ta en dusch och sen laga middag.
så, alltså det här är den bästa känslan. Man har tagit en dusch, man har inpackning och bara för att vara med sig själv och sina tankar och haft musik på och bara njutit. Och nu är jag helt insmörjd som ett litet smörpaket som ni ser. Men nu kommer jag dricka lite te, äta lite godis och bara ha en mysig kväll här. Och vet ni vad? Alla dåliga dagar går fan att vända till något bra. Bara en biltvätt senare så mår man så här. Ja, ni fattar ju. Vi ses snart igen. Glöm inte att det är död för er och glöm inte min kod nu hos Era om ni också är sugna på att testa.